Jag och Emil, vad känner du då inför match nummer två på det här läget? Vi har ju, hela laget känner jag nog en liten revanschlusta. Första halvlek mot Estland ser vi liksom, ja, men man märker att det är många som inte har spelat fotboll på ett tag och jag tror vi alla känner det. Andra halvlek, liksom, vi som fick spela vidare kom in i det lite mer. Men nu får vi har fått två träningar, eller vi får en med dagens träning, två träningar till. Och, vi är taggade på att göra en bättre match mot Finland. Det talas ju väldigt mycket om att det är nystart och sådär och dålig timing och allting sånt. Men ska man ändå inte kunna ställa lite högre krav på spelare som ändå har det här som yrke? Jo, det är ju självklart. Alltså, och jag tror ju framförallt att vi själva, vi spelare, inte är nöjda med hur vi presterade. Men det är så att liksom, man har inte spelat match på över två månader och fått göra bara tre träningar här innan matchen. Så att det är såklart att det inte stämmer. Och det kanske är lätt att skylla på det och säga att ja, men vi har inte tränat och vi har inte hållit igång. Men det är tyvärr lite så. Men det är därför som jag känner just att, och jag tror att de flesta känner att vi är jäkligt taggade på att visa att vi kan betydligt mer. För vi som är uttagna här, jag skulle vilja säga att alla vi är väldigt bra fotbollsspelare. Annars skulle vi nog inte vara med här. Så vi är taggade att visa ännu mer mot Finland. Ja, givetvis tråkigt då. Din lagkamrat Kerim Mlapti allvarligt skadad. Hur mår han? Ja, så han försöker väl hålla leendet uppe och försöker vara glad, men det är såklart det är tråkigt. Och jag lider verkligen med honom, alltså, med tanke på den säsongen han hade förra året och årets nykomling. Och liksom, ja, hans kurva är verkligen på väg spikrakt uppåt, så att det är jättetråkigt för honom. Och så självklart är det tråkigt för oss också som lag, vi tappar ju en av våra nyckelspelare. Men i dagsläget så känner jag bara, ja, det är tråkigt för honom, jättetråkigt. Vad gör du för att ta hand om honom då? Men jag försöker skämta lite med han. Igår efter träningen här försökte jag köra bollen lite gris med när han stod med kryckorna. Liksom. Mm. Och jag försöker få honom ändå hålla modet uppe och ändå förstå att ja, jobbar du på nu så kan du vara tillbaka om 6-7 månader kanske. Och, ja, livet är inte över, det är många här. Jag menar, Seb Eriksson, han har haft två korsband och han är här idag. Så att det här är inte stoppet, utan det är bara att köra på.